Men det räcker inte att prata historia en sån här dag. Ska det bli någon 100-årsfest för Solänget gäller det också att tänka framåt. Och då är det tryggt att veta att Niklas Westerholm vet varför det är så roligt med trav. Att man får vinna mycket och så ha kul. Hur gick det i finalen då? Jag stod upp och så fick jag lite problem. Jag ville inte komma till vingen och sen blev det lite tjur och så blev det en liten tjurig galopp. Och så, ja, så gasade jag på lite grann och då släppte jag efter och då blev det galopp och så vann min pappa.